Hallå, då ska vi titta på ett par paragrafer ur äktenskapsbalk som förklarar lite hur makarnas inbördes förhållande ska vara. De är lite märkliga, i alla fall de två första vi ska titta på är lite märkliga på det sättet att de saknar rättsföljd. Det är ett begrepp som vi har jobbat med i en annan del av den här juridikkursen. Rättsfaktum, det är någonting som händer i verkligheten. Och så tittar man i lagen och sen så ser man vad får det för konsekvens, det vill säga vad blir det för följd, rättsföljd på det här rättsfaktumet. De två första här paragraferna vi ska titta på, de saknar rättsföljd. Det vill säga att även om man gör på ett sätt som strider mot den bestämmelse som står här, så blir det liksom ingen konsekvens, ingen juridisk konsekvens av det. De är mer av någon slags moraliska uppmaningar till hur man bör göra i ett äktenskap för att kanske få äktenskapet att fungera. Första som vi ska prata om har vi i 1.2, det vill säga första kapitlet, andra paragrafen. Där står det makar ska visa varandra trohet och hänsyn. De ska gemensamt vårda hem och barn och i samråd verka för familjens bästa. Och så har jag skrivit där under då att det här är mer av moraliska förhållningsregler. De är i praktiken inte juridiskt bindande på något sätt. De kan inte prövas av domstol, det vill säga att man kan inte utöva någon form av rättsföljd på det här. För vad står det här egentligen? Men det står att man ska vara trogen. Det betyder helt enkelt att det rent tekniskt sett är olagligt att vara, om vi med olagligt menar att man då inte följer lagens uppmaning, så är det olagligt att vara otrogen. Men det vet ju vi att otrogen, det kan man vara utan att det får några juridiska konsekvenser. I Sverige får det inga juridiska konsekvenser alls. Ibland i amerikanska filmer kanske ni har sett att bodelningen, det vill säga när de sen ska dela egendomen, kan skilja sig åt beroende på om den ena parten har varit orsaken till äktenskapsskillnaden, det vill säga det vi kallar skilsmässa, genom att ha varit otrogen. Men i Sverige, och jag vet inte ens om det fungerar så annat än på film i USA, men i Sverige så fungerar det inte så i alla fall. Där är det så att det spelar ingen roll vad orsaken är till att man går skilda vägar genom äktenskapsskillnad. Är det att den ena har varit otrogen så får det inga juridiska konsekvenser. Man får väl se det som någon slags moralisk uppmaning liksom, eller förhållningsregel att snälla försöka att vara trogna, typ. 1.4 är också en sån här moraliska förhållningsregler. Makar ska fördela utgifter och sysslor mellan sig. Ja, vi kan stanna upp där och titta lite på det här med sysslor. Historiskt sett så vet ni, vi hoppas ju att det här håller på att förändra, att kvinnor har tagit ett större ansvar för det obetalda arbetet i hemmet, det vill säga till exempel sysslor. Det skulle kunna betecknas som sysslor. Och då skulle man ju kanske också kunna tänka sig då att ja, men då bryter man ju mot lagen om man inte fördelar. Sen står det visserligen inte att man ska jämnt fördela, men ja, vi kan tänka bara för skojs skull att tanken kanske är att det ska vara hyfsat jämnt fördelat på något sätt. Men det får inte heller några som helst juridiska konsekvenser om man då inte fördelar sysslor. Det kan vara så att den ena gör allt jobb och det får ingen praktisk juridisk betydelse. Det är inte så att domstol kan gå in och tvinga någon att ta disken, till exempel. De ska lämna varandra de upplysningar som behövs för familjens ekonomiska förhållande. Där är jag lite osäker. Det är möjligt att det finns någon juridisk konsekvens på det. Det vågar jag faktiskt inte svara på. Om det är så att det kan bli någon följd på det. Jag har svårt att se vad det skulle vara bara. Sen har vi 6.1. Och här finns det faktiskt en möjlighet att det blir en rättsföljd om man inte följer den uppmaning som står i 6.1, alltså 6 kapitlet, första paragrafen. Makar skall var och en efter sin förmåga bidra till det underhåll som behövs för att deras gemensamma och personliga behov ska tillgodoses. Här ger lagstiftaren, det vill säga riksdagen, ett uttryck för att man kan inte leva på helt olika livsvillkor som makar. Det vill säga, den ena kan inte leva lyx och den andra i absolut fattigdom. Det vill man inte att det ska vara så. Så kan det inte heller vara. Utan i det läget så kan det faktiskt bli en juridiskt tvingande
följd att den ena maken får bidra mer till det gemensamma hemmets finansiering. Men faktiskt också till den andra makens personliga behov av olika slag. Det är väl där vi kanske kommer in på det här med just att den ena ska inte kunna leva ett superlyxigt liv och det andra ett väldigt fattigt liv. Utan då får den som har väldigt mycket bidra till den andras personliga standard på något sätt också. Ja, det här är inte de absolut viktigaste paragraferna, även om man kan tycka att innehållet i vissa av de här är väldigt viktiga, att man ska fördela sysslor, att man ska vara trogen och så vidare. Så det är inte de mest juridiskt betydelsefulla paragraferna som vi kommer jobba med här. Och jag tänker inte att man måste lära sig de här utan till på något sätt överhuvudtaget, utan jag tycker att de är lite kul att få presentera det för sig som ett sätt att visa att lagstiftning inte alltid i alla fall är konsekvent i att ett visst rättsfaktum ger en viss rättsföljd.